Det har dock hänt, någon klev in på en server och fick ett Glock headshot. Men det var väl bara detta. För jag hatar den pistolen som sägs ska kunna döda. Jag vill köpa något annat, typ en AK, handgranat, kevlar och hjälm, sen är det bra så. Springa runt och döda knivar, någon som står still. Planta bomben, det fjusar, det är väl så det går till. Vi slår till när du minst anar. Glider upp med AVP, dominerar varenda bana. Bombplant på B, dags att sticka dit, yo. Trots att jag inte har lika bra aim som Heaton, men det gör inget. Springer dit och sprayar stället, samma sak, jävligt kul hela jävla kvällen. Någon cheatar, någon whinar, någon är bra, någon suger, någon fake hitar. Vet att de ljuger. Fan vad jag stämmer på dessa jävla AVP-nördarna. Nörd överhuvudtaget. Finns någon riktig jävla meganörd. Det vill säga, ni har ju såhär live. Aha. Där de klär ut sig till allt möjligt. Jag vet inte, i alla fall typ någon riddare. Så har han flickvän. Flickvän? Just fan. Var är Hanna? Fan. Måste jämta Johanna på tågstationen. Och så rullar jag upp lite innan. Tja, i alla fall. Är inte du också en sån CS-nörd? Som lajvade? Jo, Marcus är mycket min klass i gymnasiet. Fast han typ alltid har ut i sina jävla CS-kläder. Ja. Och så envisade han med att alla skulle kalla han vid sitt jävla gaming-nick hela tiden. Till och med läraren skulle göra det. Han blev fan tokig annars. Snacka om sjuk snubba alltså. Fast han typ alltid runt i sina jävla CS-kläder. Snacka om att inte kunna hålla isär verklighet och gaming alltså. Ja, precis. Ja. Hur kan de vara så besatta i någonting som att springa till skogen och bara leka? Ja, det är helt obegripligt. Vad sa du? Men du, kan inte du köpa sig till mig när du är ute? Ja, jag fixar sig igen. Ja, jag ska plocka upp Johanna. Ja, görs. Hej. För den är verkligt fet, ingen våldsironi. För Counter-Strike är verklighet. I alla fall för oss som har hamnat i träsket. Och ska du med oss och spela så får du för fan hassla på fläsket. Jag måste ha en cig, jag ska inte cigga. De kan inte med någon cig. De är slängda här precis.
Vad snackar de om för jävla sig? Du har inte gett mig någon sig. Du har bara suttit där hela tiden och tjatat om ett jävla CS-spel. Är du helt dum i huvudet eller? Alltså... Ja. Var är du någonstans? Vadå? Jag är hemma. Alltså jag har stått här på stationen och väntat typ en halvtimme nu. Yeah.